En annan organisation som verkligen påverkades av pandemin, det var Friluftsfrämjandet. För de behövde väldigt snabbt anpassa sig efter en enormt ökande efterfrågan på utomhusvistelse och naturupplevelser. En kort ovetenskaplig undersökning i rummet. Hur många var mer ute i naturen under pandemin? Ja, ganska många skulle jag säga. Så ni kan förstå att de hade att göra, Friluftsfrämjandet. Ni ska få träffa nu Ann-Louise Samuelsson, tillförordnad generalsekreterare, och Lisa Larsson, verksamhetschef. Välkomna! Ni såg handuppräckningen, va? Det var ganska talande. Nu är det här ett rum med väldigt aktiva personer, gissar jag. Men ändå. Men det är helt fantastiskt att se. Jätteroligt. Fortsätt så också. Vad var det som hände egentligen med friluftslivet under pandemin? Och vad fick ni göra för extra insatser? Ja, det hände jättemycket under pandemin. Och vi såg ganska tidigt att intresset för friluftsliv det ökade rejält. Det mesta som vi brukade göra innan pandemin, det kunde vi inte längre göra. Så biografer, restauranger, bibliotek, skolor, arbetsplatser stängde. Man blev hemma på ett annat sätt. Och det här gjorde att naturen som helhet, det var ett rum som man fortfarande kunde vistas i. Ganska tryggt, förutsatt att man då höll avstånd förstås. Folk valde att vara ute mer på ett annat sätt. Man umgicks utomhus, tog med sig fikat och firade jul och födelsedagar utomhus. Fantastiskt att se. Naturen höll alltså öppet och vi såg att många ville delta i de äventyr som vi erbjöd. Och barngrupperna blev fullt snabbtecknade, det kommer Lisa att berätta mer om. Och också äventyren för vuxna blev fullt snabbtecknade. Och vad gjorde vi då? Ja, men vi började jobba med veckobrev som vi skickade ut till våra medlemmar. Det var veckans äventyr, enkla äventyr som i stort sett vem som helst kunde göra. Och Skogsmulle, han passade ju såklart på att skicka ut utmaningar till barnen i det här brevet också. Vi utkom med en publikation under sommaren där vi syftet var att skapa inspiration för friluftsliv. Och även sprida inspiration och information kring allemansrätten. Som ni alla vet så är det allemansrätten som är grunden och möjligheten för oss att vistas utomhus. Men var det tufft för er att möta den här stora efterfrågan som kom plötsligt? För alla ville ju plötsligt fjällvandra och vara ute i naturen. Ja, men så var det. Och sen hade vi begränsningar också att förhålla oss till. Det var ju inte bara att sticka iväg ut i naturen med 50 pers, utan vi fick ju jobba på ett annat sätt. Efterfrågan den ökade bland barn, ungdomar och vuxna. Och det ser vi också på våra medlemssiffror. De har ökat rejält. Och det har vi våra fantastiska ledare ute i Sverige att tacka för. Men det här ledde också till att vi behövde fler ledare, så vi har jobbat intensivt med att finna och utbilda nya ledare och fortsätter med det också. Det återkommer Lisa också till lite senare. Under året som gick så uppmanade vi våra ledare att hålla ett äventyr extra, det vill säga titta på vad har jag planerat tidigare och så lägga in ett ytterligare äventyr just för att erbjuda möjligheten till fler. Och sen var det precis som vi har hört tidigare från många talare på scenen att många barn hade det tufft under pandemin och fortsätter att ha det tufft. Och att kunna få bryta av vardagen med att komma ut i naturen, det gav också en stunds återhämtning som är så fantastiskt viktig. Sen testade vi en helt ny grej. Vi gjorde hybridäventyr. Så vi hade äventyr till exempel matlagning där man kunde delta fysiskt men även digitalt från hela landet. Och det var en succé för hela familjen kunde ju vara med. Och som många andra har sagt så är vi fullt övertygade om att tid ute i naturen det skapar balans i vardagen. Och sen måste vi komma ihåg de äventyr som vi anordnar. Det ger också gemenskap och vi vet att gemenskap det är grunden för god hälsa. Jag är ju själv uppväxt i Norrland och där var det väl mer regel än undantag att man var med i Skogsmulle. Och sen när man blev lite större så var man med i Strövarna. Och ni hade något som heter Skogsmulle Challenge under pandemin. Ja, men det var jättekul. I samband med att pandemin bröt ut över Sverige och allt blev lamslaget så drog vi igång en kampanj på sociala medier som heter då Skogsmulle Challenge. Och det innebar att vi under 30 dagar i följd presenterade enkla äventyr och utmaningar för barnen och deras familjer. Och det kunde röra sig om att gå ut i naturen, plocka fem skräp eller äta lunch. Eller varför inte doppa fötterna i snö eller vatten? Det kanske man inte gör så himla ofta annars.
Det var utmaningar och aktiviteter som passade alla. De var enkla att göra oavsett om man var van att vara ute i naturen eller inte. Och vad vi såg att en av de här framgångsfaktorerna det var ju att man behövde inte köpa någon ny utrustning. Utan det funkade bra med det som man hade hemma. Och just det här att köpa ny utrustning det kan vara tufft för familjer. Som vi hörde tidigare så är det många som har det tufft ekonomiskt. Och det kan ju också bli en begränsning då om man måste köpa ny utrustning. Man krävde inte heller någon större förberedelse för att kunna göra de här äventyren. Så det var enkelt att ta sig ut. Man kunde göra det på lunchen eller på eftermiddagen. Väldigt lättillgängligt. Och vi såg att framgångsfaktorerna bakom det här det var att det var enkelt, det var roligt, lättillgängligt. Och sen hade vi också ett inslag av tävlingen här. Om man var ute och gjorde ett äventyr så kunde man skicka in ett foto på aktiviteten och då vinna priser i tävlingar. Och det här har varit en fantastisk framgångsdaga för oss. Det var ungefär 1 miljon personer som nåddes av den här kampanjen. Alltså var tionde person i Sverige. Otroligt roligt. Och för att då hjälpa till att fortsätta det här för att familjerna lätt ska kunna ta sig ut på de här enkla grejerna så vidareutvecklade vi ett kortspel med de här utmaningarna. Och vi ser att de här har hjälpt till att minska stillasittande hemma och att man har tagit sig ut i naturen. Och det man gör ute i naturen tillsammans det skapar glädje och energi som är så viktigt för vårt välmående. Härligt. Hur ser intresset ut framöver då? Hur kommer ni att utnyttja de här möjligheterna som har öppnat sig? Det är ju en fantastisk möjlighet som vi nu måste ta vara på. Och vi såg ju redan tidigare att det var en ökad trend för intresse och i friluftslivet. Men vi har ju identifierat 3 områden som vi kommer att jobba lite extra med de kommande åren. Och precis som vi har hört så såg vi också grupper ute i naturen som vi kanske normalt sett inte möter. Och då framförallt ur ett mångfaldsperspektiv. Så att vi måste jobba mer med inkludering och tillgänglighet för alla i naturen. Så det är en satsning vi kommer göra här nu. Den andra delen som vi såg det är att vi har ju jobbat mycket med förskolor och de lägre åldrarna i skolan under många år. Men helt plötsligt så ringer högstadielärarna och frågar hur tar vi ut barnen på ett meningsfullt sätt? Hur följer vi läroplanen? Och vad ska vi tänka på? Så att här kommer vi också jobba närmare med högstadieskolor för att skapa koncept som ger den här återhämtningen också som vi tror att man behöver få in i skolvardagen. Men också att man kan göra väldigt mycket i skolan som ger fysisk aktivitet och bryter väldigt mycket mönster. Vi vet att konflikter minskar när barnen går ut. Vi vet också att det blir andra mönster och att man kommer mer till sin rätt utomhus. Så att det är en stor del som vi kommer att jobba vidare med. Sen kommer vi ju givetvis att fortsätta med det fantastiska arbete som sker ute i våra lokalavdelningar. Och du nämnde själv här Skogsmulle och Strövarna och den verksamheten är ju otroligt viktig för oss. Men det vi ser det är ju att vi har ett större erbjudande. Vi är glada att vi för några år sedan ställde om vår mountainbike-verksamhet som vi är riktade till vuxna. Men som vi nu då har ställt om så att barnen kan delta i stigcykling och på sina egna villkor. Hos oss tävlar vi inte utan vi tar det från vår egen förmåga, vår egen lust. Det ska vara kul. En annan del vi ser som också är väldigt viktig för oss att fortsätta att jobba med och stärka det är ju den lokala hemmaskidbacken. Att kunna sticka ner en vardagskväll och åka skidor, att det inte bara är skidskolan utan att vi fångar de barnen som är 8-15 år. Där vi har en aktivitet som vi kallar för free skiers. Där det ska vara kul att få glida ner på backen. Utan att det är kopplat till tävlingar eller prestation. Sen den viktigaste delen som vi måste också börja jobba mycket mer med det är ju att, som vi hör här, att minska
insteget för de barn och unga som mår allra sämst. Det kan vara fullt tillräckligt att gå ut och sätta sig på en stubbe. Att bara liksom känna hur stressnivåerna sjunker. För vi vet genom forskning att efter 5-6 minuter i naturen så händer det någonting inom oss. Och att därifrån få den här kraften, nyfikenheten och kanske orken att få ett mer aktivt liv. Hur ser det ut nu då när vi faktiskt får umgås inomhus igen? Håller intresset för utomhusaktiviteter i sig? Ja, absolut gör det ju det. Vi ser faktiskt ingen nedgång i att efterfrågan skulle ha minskat. Vi har lokalavdelningar som vittnar om att de har 300 barn i kö som vill delta i våra aktiviteter. Och det kan vi ju tyvärr inte erbjuda dem utan att hitta ledarna. Men det vi ser det är ju att friluftslivet är en viktig del i folkhälsan. Att vi i friluftslivet har en väldigt stor betydelse när det kommer till barnens fysiska och psykiska hälsa. Jag frågade er innan om ni hade ett ur- och skurkontor, men där var ni inte ännu. Även om vi letar nytt kontor så är vi inte där. Det kanske blir nästa steg. Ja, men precis. Tack för allt som ni gör. En varm applåd för Friluftsfrämjandet. Tack. Tackar.